wild. Get them bottles popping. We get that drip and that drop out. Now give me two more bottles, cause you know it don't stop. I'ma make it fit. Girl, I keep the gangsters popping bottles at the crib. This is how we live every single night. Take their bottle to the head. På andra plats i klassen har vi Emma Berg och Don Leonardo. De tävlar för Umeå Ryttarförening. De fick 63,93%. Malin Nordin och Mikey Banter, de tävlar för Örnsköldsvik och Örnsköldsvik klubb. De fick 62,12%. Vi säger stort grattis till dessa duktiga ekipage och ber om ett ärevärv.